Konjunkturen i Europa är i fokus nu. För under förmiddagen har vi fått in preliminära PMI:er från olika delar av Europa. Alla kom in under indextalet 50 som indikerar en nedgång. Men i eurozonen, Storbritannien och Tyskland kom dock siffran in högre än väntat, i Frankrike lägre. Och med oss nu är Mikael Gran, chefsekonom på Danske Bank. Mikael, fortsatt under 50 nu, flera månader i rad. Vad säger du om dagens siffror? Alltså jag tycker de bekräftar den bilden vi har haft rätt länge, det vill säga att orderingången är på väg ner. De här siffrorna som kom idag visar att nedgången saktar av något, men det är fortfarande ner. Samtidigt så ser vi att leveranstiderna förbättras, så de är nästan tillbaka på normal nivå, och man har en viss fortsatt lageruppbyggnad här. Så att vi har liksom ett, kan man säga, ett ökat problem i den meningen. Det pekar ju faktiskt i riktning mot svagare konjunktur och mindre prispress om man tittar på just de här siffrorna. Så att visst, siffrorna var något bättre, men på det hela taget är det ingen liksom påtaglig förbättring av konjunkturbilden, skulle jag säga. Är det något som sticker ut särskilt här, skulle du säga? Ja, jag tycker att ofta när man rapporterar PMI så pratar man ju nästan enbart om så att säga de här totalsiffrorna eller möjligtvis orderingången och så vidare. Men jag tycker att just idag så var det faktiskt värt att kika lite extra på de här frågorna som handlar om pristrycket. Man har frågor om både insatspriser och försäljningspriser i industrin, och det är en rätt tydlig bild här att det här brakade neråt rätt tydligt i november nu, i synnerhet i Tyskland, och det slog även in i de här kombinerade siffrorna för hela euroområdet. Men jag tycker att, och det här har pågått nu under 6 månader, och det är ungefär, kan man säga, det här funkar lite grann som en ledande indikator till inflationen i konsumentledet då. Så att jag tycker en rätt tydlig indikation på att nu har vi faktiskt ett betydande avmattning, kan vi kalla det för då, i priserna som successivt kommer att komma in i konsumentledet. Det är ju inte där än, men någonting sker här i industrikonjunkturen då med pristrycket, absolut. Och det här tror jag kommer att vara en faktor som så att säga blir viktig för centralbankerna framöver. Mm. Men jag tror att det här kommer synas i inflationen, att inflationen kommer ner. Det är ju det här som är det knepiga. Alltså försöker man titta bakåt i historien, så kan man se att de här indexerna, prisindexerna som jag pratar om här, de leder kanske konsumentpriserna med någonstans 3 till 6 månader. Nu har det ju gått 6 månader utan att inflationen har vikit ner. Så att det kan ju vara så att det tar längre tid den här gången. Det är omöjligt att veta. Det som har hänt senaste året eller senaste åren här med leveransstörningar och kriget som vi har i Ukraina och så vidare, det tillhör inte vanligheterna. Så det kan säkert göra att den här liksom tidslaggen som det brukar ta, att den faktiskt har ändrat på sig lite grann. Men jag tycker att den här bilden, den kompletterar ju mycket väl det som man ser när man tittar på till exempel råvarupriser eller frakturater, vad det nu kan vara. Där är ju en tydlig vändning neråt även i de priserna. Så att det finns rätt många indikationer nu faktiskt på att liksom pristrycket i industriledet är på väg ner, och det bör så, liksom inom en snar framtid faktiskt påverka även inflationstakten neråt. Och vad skulle du säga att det här betyder för framtida räntebesked liksom från ECB? Ja, alltså om man nu har argumenterat ganska mycket för att åtstramningarna innebär att vi går in i en recession, jag tror att det är ett ganska allmänt tema idag, så är det klart att det centralbankerna verkligen är ute efter, det är ju att få ner pristrycket. Så att det här är ju verkligen en viktig information, tycker jag, för centralbankerna, att det ser ut på det här sättet. För då har man så att säga båda benen, då har man indikationer på ett avsvalnande pristryck, och man har då faktiskt tydliga indikationer på att vi är rätt nära en recession om vi inte redan faktiskt är där. Och imorgon så får Förlåt, fortsätt. Ja, jag tänkte bara, det kommer ju då någonstans innebära att räntehöjningarna tar slut. Sen tror jag inte att vi är där än, så att säga. Men det ligger ju på lut en bit in i nästa år. Och imorgon så får vi besked från Riksbanken här i Sverige. Vad är er prognos där?
Ja, vi ligger nog på den gemensamma uppfattningen här i marknaden, det vill säga att de höjer med 75 punkter. Och anledningen till att de höjer med 75 istället för 50 som de har sagt, det är ju att vi har fått ytterligare ett inflationsutfall. Och jag tänker då på underliggande inflation i Sverige som ju var en bra bit över Riksbankens prognos. Riksbanken hade 7,4 och utfallet blev 7,9 om jag kommer ihåg det hela rätt. Så att det är ju ett förhöjt underliggande inflationstryck som Riksbanken helt enkelt måste adressera. Så att jag tycker de här 75 punkterna verkar rätt rimligt. Sen kan man ju fundera på vad gör de med själva banan. Jag skulle ju gissa på att de kanske även höjer så att säga den här, det som vi kallar för peak rate, alltså toppen på reporäntebanan framöver, att de drar upp den något också så att man hamnar kanske med en toppränta någonstans då, säg runt 2,75-3% här framöver. Mm. Och senare då så får vi också PMI från USA som ser ut att falla något. Vad är er prognos där? Ja, men gissningsvis så alltså konjunkturbilden allmänt är ju lite bättre i USA, men de är just de här PMI-siffrorna, i alla fall de som kommer från S&P Global, pekar ju rätt mycket neråt dem också. Och där kan man ju notera, tycker jag, att om jag går tillbaka till det här med prisindexarna i PMI återigen, så ligger USA faktiskt lite före där, så att de har kommit ner lite grann snabbare där. Det kan ju möjligen vara en indikation också på att de här diskussionen som vi har haft där om med pivot från amerikanska centralbanken, att om de tendenserna står sig så är det klart att vi kryper ju närmare ett sånt läge där de faktiskt slår av lite grann på takten här. Sen kanske de inte gör det vid kommande möte, men någonstans därefter. Tack snälla för att du var med här idag. Tack.